Tre idoler, två finalplatser och jag får höra att det är jämnare än någonsin. Och vet ni vad? Nu har ni chansen att avgöra vilka som ska gå till final. Gör det och under tiden tröstpris. Det var ju många av dem som vi träffade på årets auditionturné som aldrig fick chansen att möta den stora publiken. Words can as you are. On a prayer. För Piotr såg det ju länge riktigt bra ut. Holding you close to me. Men när han hamnade i tittarduell med Kalle blev motståndet för hårt. Och Piotrs idoläventyr fick ett snöpligt slut. Ja, okej. Hej då, hej. Nej, det blev inte något. Det känns verkligen i hjärtat. Det känns helt tomt. Men jag tror inte min framtid i musiken är över. Nu är det som så att jag vet att Piotr finns här under denna semifinal. Piotr, var är du? Kom upp hit, hallå! En av alla modiga idoldeltagare. Du ska få vårt bästa tröstpris. En medalj och en kram av mig. Med en sån härlig karaktär. Och vet du vad? Jag har fått höra att vi har lite tid över. Så att jag tog faktiskt med mig en mikrofon här. Och om du har glömt bort texten, men det tror jag inte du har va? Så tänkte jag att du ska få köra refrängen av Westlife-låten du sökte med. Inför fullsatt Skandinavium och 22 miljoner tv-tittare. Är det okej? Kan du den utan till? But if I let you go, I will never know what my life will be, holding you close to me. Will I ever see you smiling back at me? Oh yeah, I will I know. If I let you go. Tack själv, hörru. Lyssna på folket, kolla. Det här är vår. Oj, jag vill ha mer. Hallå, Piotr, ser du? Ha? Vi kör den en gång till. Men den här gången i originalversion, mina damer och herrar. Westlife, Piotr, kolla. Get you off my mind. Nobody knows I hide it inside. I keep on searching, but I can't find the courage to show, to letting you know I never felt so much love before. Sing it! And once again I'm thinking about take it the easy way out. You sing, sweetie. But if I let you go, I will never know what my life will be, holding you close to me.
without you. On your face, to know that I can say I love you, sweetie. In any given time or place, this little thing that only I know, those are the pain. She was 5'10", cat-suit and bendy eyes. Everybody was staring, wouldn't believe that the girl was mine. Guess I failed to love you, and you're taking it out tonight. Am I supposed to leave you now? Oh, when you're looking like that, I can't believe that I just gave up. Senare ikväll. Under tiden så får Kalle, Tom och Erik mingla med Westlife och andas in och ut i väntan på vilka två som går till final. Vi är tillbaka efter nyheterna. Då avgörs allt. Fram tills dess, Göteborg. Det här är Framsidan! Idol 2009 presenteras av Tele2, Hitta.se, Dustin Home och Blocket.se. Jaha, då var det över för den här gången. Men Idol ifrån ett fullskatt Skandinavium är ju faktiskt tillbaka om bara knappt en timme. Och hittills har det varit ganska så bra drag här inne. Jag hoppas att ni